Hej och välkommen till veckans upplaga av Travspegeln. Ja, nu laddar vi för en V5 på fredag och sen på söndag kväll. Ja, det blir jätteintressant att se vad det blir för lopp i Olympiatravet. Ja, vi håller tummarna för att både nu Pagadi och Torvald Palema och kanske Iceland dessutom dyker upp. Och ja, man kan ju fundera lite grann med om det finns någon fler som är hugad. Amor Ami ska ut i alla fall, berätta Jimmy Jonsson i dag onsdag när vi körde lunchtrav. Och ja, han duger gott och han också, men kanske inte riktigt lika bra som de stora som säkert dyker upp. Ja, vi smockar in V6-an också, hela 120 kronor tillbaks med dryg 400 back då, men det tar vi igen den här veckan. Och det var väl synd för oss då att Marokkan inte hade vilja eller mod eller vad man ska, kraft kanske man ska säga, att ta sig förbi. Vi hade ett bra drag till det här, tyckte jag ändå, Mr. Snowman och även Marokkan som blev tvåa. Den här veckan, ja, då återknyter vi bekantskapen med en av de trevligaste upplevelserna jag har i alla fall fått sett under 2010 på närområdet i alla fall. Och då tittar vi på 6 Charlotte Stone på Solvalla i senaste starten hon gjorde. Det var före jul Örjan Kiel som körde Janne Sundells ögonsten. Och på vilket sätt hon vinner, ja, hon krossar dem från dödens. Sista kurvan var man ju helt inne på att ja, det räckte så långt. Får vi se om hon kan fortsätta och hämta igen sig, men ja, då kommer upploppet, hon repar mod, går undan och ja, vilken travare. Hon var här för en vecka sedan och gick ett jobb tillsammans med en FR också som var med på dag på lunchen onsdags, som han FR Stone kanske den hette. Och där tycker jag att Janne Sundell har gjort ett fint fynd, men Charlotte Stone, och den gick 21 2000 meter. Ja, hon såg jättebra ut. Jättebra utsåg också i senaste starten i den andra avdelningen, nummer 2, Feset Nils. Men de bilderna har vi tyvärr inte fått ifrån BRB Video. Jag vet inte varför, men Gävle Travets filmer har vi inte fått på slutet. I alla fall så gick han riktigt bra på V75 som vi tar bilderna från istället hemma på Bergsåker här. Och ett av de övriga sträcken där är 12 Almondo. Almondo är ju väldigt långt ner i kön, men ni ser Feset Nils ända in på upploppet. Håller han ju undan för de stora Halsta Lotus. Och det känns ju som att han, ja, faktiskt en junior, kom ju, fick ju smyga och smyga och smyga i rygg på Halsta Lotus. Så han rår ju inte på de två. Men det känns som att han, ja, om inte Pressmokongen kan ställa till det från början, så tror jag han spetsar här Jan-Ove Olsen. Och sen, ja, då är det nog spel mot ett mål. Men han är lite, lite ojämn. Och nu kommer det lite snabbare banor, varmare årstid, ja. Jag är inte helt säkert, och Almondo, han gick bra där i Sjömundan i den klassen. Bra spinter. Men jag garderar också emellan där med 5 Pärlglöd, 6 Rigello som i sina ljusa stunder är en väldigt bra sprinter. Och så tar jag med nummer 10 Björlifax som i kapacitet är minst lika bra som Feset Nils. Gjorde en strålande säsong i fjol, men senast han startade och gjorde comeback på Bergsåker årsdebut, och såg han inte alls bra ut. Mårdomarnämnden gav honom tillsammans med veterinären till och med startförbud, men det var säkert bara en bagatell eftersom han anmälde igen. Ja, ibland har man ju sina ljusa stunder när det gäller trav, och i lopp 6 V5-3. Då tittar vi på ett Another Thing. I och med att jag står som jag gör i innan cirkeln och ser de flesta lopp, så såg jag då när Håkan Emilsson från Östersund, han har gul direkt, är på innerspår. Var ju 3 till 100 meter från mål på Bergsåkring och kanske ända till 40-50 kvar. Och ser ju jättefin ut. Gången före spurtade han ju riktigt, riktigt bra som tvåa på Bergsåker, och följde det så vann han, eller efter det har han ju vunnit på Östersund, och en gång före drog han tössarna som galopperade en gång tidigare start. Ja, det här känns som en riktigt bra vinnare, och tänk att han gav 20 gånger upp Östersund 14 dagar senare. Det var en trevlig resa. Dessutom så var han ju inte helt bottnad då heller, tyvärr inte de bilderna heller, men vi ska bättra på oss lite om det. En som en, kan man säga, en liten legend, det är ju Leif Åkerstedt. Tränare på Dannero för en 20-tal år sedan. Numera amatör uppe i Huli, för detta Anders Skoglunds ranchen. Hasse Skoglund driver det vidare. Mikael till Max, ja, han fick ett snällt lopp senast. Man kan väl säga att han fick ett optimalt lopp. Och när Leif lyfte ut honom så går han undan. Även om det blev hårt på mållinjen så tycker hästen går bra. Han avslutar 16 fart då. Mamman här, hon heter Keromi. Längre bort så har vi Lena Källstöp. Det var väl en märg som jag tror Leif fann ett 30-tal lopp med. Fruktansvärt fin häst som var efter för Källstöp. Ja, den gick ju till Max. Startsnabb tror jag att han är. Gynnad av voltstart, och då ska ni ha med honom.
Ta med också nummer 6, Viktor Hallink, som har lite svårt att sätta in. Han var tvåa på Östersund näst senast när det var 700 kvar då min dotter Sara vann med Shark. Då galopperade han och Sara poängterade att Öbers hade varit uppåt på hästen och funderade om den var nära henne, för det är lite svårt att vripa huvudet när man rider uppe på och sitter på sadeln. Och naturligtvis kommer inte jag ihåg det, men hon berättade att den var bra. Ja, så vann han ju på V5 för en vecka sedan där uppe, så att så långt minne har man i min ålder. 9 Rydens Jenny, ja, den var ju bra på Bergsåker som tvåa. De bilderna har vi, Solvalla senast har vi gått igenom och tittat. Då var den bara dålig och Hasseberg hade ingen förklaring alls. Han tyckte att ja, den är ojämn häst och den dagen på Solvalla senast, då var det ingen bra dag. Men här på Bergsåker höll den i grejerna bra, får inte stryk med mycket. Fick ett tufft lopp på utvändigt också, och även om han står 20 är jag inte helt främmande för att han kan, om läget inte strular till, det kan vara långt framme. Ja, egentligen en spik i den fjärde avdelningen på mitt första streck, det är ju 6 Linus Ru. Ja, han fick ju stryk precis på mållinjen i den senaste starten när han var tvåa på Bergsåker. Vi har när han kom in på upploppet här i tredje, fjärde spår, och ja, han ser ju helt oslagbar ut. Han bara åker från dem, men Kent Åkerlund hade legat och sniffat med, och det blev närmare och närmare. Och de, när de väl hade kopplat greppet Linus Ru, ja, då blev han ju lite onödigt och snöpligt nedspidad precis på mållinjen. Ja, det var inte roligt för både Lars och Per Lindroth. Han har gjort ett bra jobb med hästen och han går bra varje gång, men det här gänget, ja, det tror jag faktiskt att han kan reglera. Jag tar med också 9 Pinova Vinner, som på Bergsåker senast när hon vann hade gjort ett bra lopp uppe i Umeå. Det tyckte inte de som jag pratade med, men de såg inte att hon satt fast. Sen kom hon ut på Bergsåker här och det var väl lite trångt in mot upploppen med Storms Alex, och det kändes väl som att Hasse hade i alla fall flytt med både loppe och bra form på hästen. Upploppen ner så ser de ju väldigt rejäl ut, och ja, det är inte helt borta. Jag tror det är ett perfekt läge åt nu, och det är bra skalle på den där männen. Hon har ju bara vunnit 2 segrar, men jag tror inte det är uteslutet att hon kan vara med. Men då ska ju 6 Linus Ru göra bort sig. Tycker att Pinova Vinner är väl en klar andra häst. 11 Madame Rigby. Ja, det känns ju som att hon har gjort bra prestationer varje gång på slut och är väl given på kupongen, i alla fall för mig som tar 3 hästar, 6, 9, 11. Ja, vi går till den sista avdelningen, V5 nummer 1, Tamborito. Ja, Tamborito, han börjar lovande. Jag trodde det skulle bli en riktigt, riktigt bra häst. Han är efter Tabore, Magnus Olssons snabbloppshäst som togs upp till gulddivisionen har jag för mig, som var riktigt bra på för några tiotal år sedan. Och Tamborito, han avslutade bra invändigt senast. Valde att gå ut, sen gick han tillbaka och sen mitt på upploppet så var det inte så mycket att göra. Han gick med en skygglapp senast och gav ingen riktigt bra effekt, sa Ingemar Söderberg. Nu drar man på en huvudstång och kör exakt som senast, ett snällt lopp. Men det brukar lösa sig ibland i de här, och jag har en känsla av att han kan få loppet nummer 1, Tamborito. Och jag tror att han får loppet bakom 2 Kongo. 2 Kongo som är värd en markering. Höll riktigt bra näst senast på Bergsåker i ganska tuff öppning och bra tempo hela vägen. Nu var han döm senast och korkad, men Thomas Elander sa att den här gången trodde han skulle sköta sig. Då tar vi och tittar på min ranking nummer 4, Jazz Bumblebee. Honom har jag som andra häst i loppet. Startsnabb, lättplacerad. Senast provade han på Monté och visade full form. Vi kommer in på upploppet på Solvalla senast när han attackerar och tar faktiskt någon halv längd på Just Indeed, som jag tror har 7 eller 8 raka i Monté. Det var Linda Hedströms segermaskin som är på insidan. Men Bumblebee i sin första Monté-spart, han kan ha blivit riktigt peppad av det där loppet, tror jag. Och han har bra form. Ni minns när han vann ett flexlopp här efter ett sånt där smyglopp. Och startsnabb är han, lättplacerad. Ja, han är given på kupongen. Så tar jag med 6 Sandbos Kanstan, som jag vet inte riktigt vad jag ska säga om honom. Han har ju betydligt mera fart i sig än han har visat, men var väl så där senast som 3, men kanske ännu bättre nu. 10 Cambridge, ja, hon har ju avslutat bra 2 gånger. Både på Östersund och på Bergsåker går hon bra till slut. Och det är nog inte uteslutet att de är rätt lopp, att de kan vara långt framme här också. Och så tar jag med nummer 12, Gaudi Aragorn, som jag tror har lite uppåt form. Sjunde häst för mig om jag tar hem till 9 Kaiser Amok, men han är lite ojämn och jag vill se honom prestera lite mer. Ja, vi ska göra en tillbakablick, men i mitt program här så
hade jag en liten gul lapp och på den står det den, dels på kyrka 8/4 13:00. Ja, det är helt enkelt det datum som Roger N. Olsson ska begravas. Och är det någon av er som eventuellt har några tankar på att uppvakta familjen med och skicka en sista hälsning, så är det alltså i dels på kyrka den 8/4. Nog om den tråkigheten, vi tittar bakåt ända till 1981 i november. Då hade vi ett lopp på Bergsåker. Jag skulle tänka mig att det var det som vi idag kallar för silverdivisionen. Vinner loppet, det gör Jasmin Sund, Jasmin Spinn och Pelle Sömber. Pelle Sömber, bror till Hans Ove. Pelle har väl lagt ner körandet. Hans Ove är still going strong. Men Pelle Sömber, det var en riktig talang det också. Riktigt duktig tränare också. Men han la av rätt så tidigt. Men den här Jasmin Spinn, hon blev riktigt duglig av den också. Avkommorna tjänar 4 miljoner. Och det är 5-6 stycken av dem som har nått 500 000. Och det är väl flera av dem som tävlar på den tiden. Och prispengarna kanske var åtminstone hälften av vad det är med idag. Inom V75 och V65. Så vi drömmer oss tillbaks till 1981 och tittar och njuter av det här silverdivisionsloppet. Och så ser ni Altmeister Lasse Lindberg som vanligt pricka starten med Torion. Ja, nu laddar vi för nästa helg, fredag lördag. Hoppas att det blir den här gulddivisionen som vi pratade om, Olympiatravsuttagningen. Tack för visad uppmärksamhet. 2 kör! Snabb start utav nummer 7 Torion som tar ledningen i loppet. Galopp för nummer 2 Rand Key. Det är alltså nummer 7 Torion efter en smakstart som har ledningen för Lucky Day. Så är det Solonego som går upp utvändigt om Torion. Så avancerar längst ut i banan Prime Rodney. Ligger 3 just nu. Blir galopp för Prime Rodney. Det är alltså nummer 7 Torion i ledning med Lucky Day bakom. Och så är det utvändigt med Lucky Day, så är det Solonego. Så avancerar Elinor Rigby tredje spår. Första 5 på 19. Och så är det Elinor Rigby som är utvändigt om ledande Torion. Rygg på ledaren Lucky Day med Solen Ego utvändigt till tredje par Sevuk Goldfinger Dahlia. Så får vi fjärde par Jasmin Spinn Dartline. Rygg på Dartline Enrico Brodde. Därefter paret Prime Rodney Dips Frost, sist Rank Key efter galopp. 850 meter från mål så är det fortfarande nummer 7 Torion i ledning med Elinor Rigby utvändigt. Rygg på ledaren, sitter nummer 1 Lucky Day med Solenego utvändigt. Så är Dartline som avancerar i början på bort till långsidan, passerar Goldfinger Dahlia och Sevuk. Går upp som 3 snett bakom ledarparet Torion. Och man kör Torion och utvändiga Elinor Rigby. Man körde varvet på 19,5. Så in i sista svängen fortfarande Torion i ledning med Elinor Rigby utvändigt. Tredje spår så är det då Dartline därefter som 4 Solenego som har utvändigt Dibs Frost. Så är det Svök som går fram invändigt. Så följer Lucky Day som sitter illa till nu när man har 250 meter kvar att köra. Det är Torion som går in på upploppet som ledare. Har Elinor Rigby snett bakom rygg på Torion sitter Sevuk som sitter fast än så länge mitt i banan Dartline. Och det är Torion som fortfarande leder. Men mitt i banan kommer nu många hästar att slåss om slutsegern. Det är Jasmin Spinn och längst ut Goldfinger Dahlia. Och så kommer Sevuk fram invändigt. Ja, vi gratulerar Per Sundberg till vinsten i tredje V65-loppet med Jasmin Spinn. Och Per, du hade förväg sagt att från det här spåret har jag ingen chans. Nej, jag trodde ju inte det, men Lucky Day tappade ju spetsen mot förmodan och det kanske var räddningen. Så det var ju lite ändrade planer i löpet överhuvudtaget. Och sen stämde det ju bra, jag fick följa med Dartliner i 700 kvar, så att jag fick ett perfekt löp måste jag säga. Hästen stod mycket bra inne i loppet också, propositionsmässigt. Ja, hon är ju matchad för det liksom, så att hon har ju fått stått över några starter. Fick göra en start här i Gävle då för 10 dagar sedan för att få en genomkörare inom det här, va. Så att, ja, jag prickade in formen tror jag rätt så bra. Det var mycket, mycket hårt i mål. Ja, men jag hade känslan av att jag var ungefär ett halvt huvud före. Men man är alltid lite orolig för det första löpet jag kör på den här banan. Och man har ju liksom inte klart för sig mållinjen till 100%, va. Men jag hade känslan att jag vann. Nu vet du var den ligger så du kan komma hit och vinna någon fler gång. Ja, det gör jag med nöje, ja. Tack så bra och lycka till, Per. Tack så mycket.